Ska vi se. Kalli Järvinen. Var det det? Nummer 10. Nu står det faktiskt överallt. Jag vet inte, var tog hästen vägen? Det var det. Vi ser om jag fortfarande har hästen med mig. Jag får hålla så. Jag körde de andra snällaste vägarna. Hinder nummer 1, där ser vi att det går undan. Det är Bengt Johansson i hinder nummer 1. 44 år och en i Kåne Norge. Det är hinder nummer 1 då. Ja, nummer 10 var det i alla fall. Så. Tina Lindsén är vi har alltså i hinder nummer 2. Och Kallike Järnen är det som fightas i hinder nummer 3. Och på applåderna hon lämnar hinder på 3. Det är Tina Lindsén på 0. 10 sekunder och 10.